tveksam. Och jag färre rosar med ett enda slag. Men att tämja dig, det kräver lite mer än hårda nävar. Och behålla dig, det klarar inte jag. Om jag var den som fick bestämma, ja då skulle vi bli hemma. Men du räddar ut så fort du får en chans. Och när jag kommer hem om kvällen får jag gå.